det här att den här glassen kostar. 2 kilo glass för 120 spänn. Får vi inte in alla här? Nej. Ska vi få in 6 personer? Ska vi testa då? Jo, men vi prövar. Jag kan ta det med kort. Alla ska in. Checkar in. Då är vi i Hollywood. Ring 112. Kändisarna. Hollywoodfruarna. Hur nära ska ni vara? Jag är på en nivå det här. Wow. Wow. Men gud, det är verkligen TV. Oj, här var det. Det var ju coolt. Are they real? Ja, det är där det var på bloggen nu. Snyggt. Jäklar. Hur gör du det där då? 54,5. Ramla i en avloppstank. Varför har du munskydd? Jag är på gång, jag glömmer alltid den här jäveln alltså. Vad bra att man träffar Tuve Perssons granne. Santa B, 1, 2, 3. Santa B, 1, 2, 3. Hello, är det vloggen eller? Har du något att säga till Mora fansen? Det är jättekul i Mora. Jag ska på Vasaloppet. Och kolla när Dalkullan här springer in och ger kransen. Kranskullan. Jättekul. Ja, kranskullan. Du får sluta nu. Det ska bli jätteroligt med Vasaloppet. Ses vi på Vasa? Ja, det gör vi. Det gör vi. Inte i Borlänge utan Mora. Anyway. Please sing me a happy birthday. To you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sebastian. Happy birthday to you. Thank you. It's not my birthday, but thank you. Har du något bra citat? Hörru du, jag vill bara hälsa. Nej, jag vill bara ta hand om er. Bra saker med livet. Ja, det är riktigt bra sagt. Stay protected liksom. Vad sa du nu? Nej, men stay protected. Både virus och könsutomar. Hej, då zoomar vi ut. Tack, hej. Tack för den här kvällen. Jag tror den är på nu. Har du på? Bloggen här kommer vi på YouTube. Det är ingen bild på vad. Imorgon blir det San Diego. Kanske inte. Ja, imorgon ska vi. Men jag vet inte, man ska kolla i kameran så mycket man kan. Inte på skärmen där uppe. För att det ska bli så bra YouTube-kvalitet som möjligt. Okej, här har vi första brillparet. Och sen har vi lite mer. Kaxigt. $33 kostar den egentligen. Jäklar, vilket kap! Och du fick den för 5. Mm. Wow. Årets kap. Den här då? Barre Pro. Barre Pro. Barre Pro. Barre Pro. Jag måste ju bara sträckta ben. Herregud, det är dagis. Kolla vilka snyggingar! Satan! Yes, queen, slay. Nu är det Uber. Nästa låt! A good plan. Oj, det här var kändis. Jag har plats för benen här, men har du plats där? Jag tror inte jag kommer ner. Ska du köra Wally eller? Wally? Han har ju extra Westwick. Speedway. Size-skillnad! Det där är på en nivå. Beautiful, beautiful, no other name. I knew from the moment you came. I see in your eyes the dawn of a day
HD, det är 4K. 4K? Ja, men man... 4K! Men sluta! Sluta! Nu ska du få den här. Det är den här som du kommer använda mest. Som jag kommer använda mest? Ja. Oj, oj, oj. Nej, säg att den är helt perfekt. Nej, inte riktigt, men nästan. Åh, herregud. Jo, det där är... Nej, men det är så fint. Det där är... På millimetern vad du har satt den bra. Nej, snälla. Vi har vattenpass på detta. Dags att gå till skolan. Och jag har trapporna... Nu ska jag räkna hur många steg det här är. Okej, 126 trappsteg. Och sen är vi uppe på skolan. Bor perfekt alltså. Nu har jag varit i USA i 6 veckor, tror jag. Skolan blev ju uppskjuten på grund av covid. Alla här fick ju covid. Utom jag. Säg aldrig så igen. Vi har online-skola nu också. Men jag har ganska tur för att jag har ganska mycket så här estetiska kurser och idrott. Och då får man ha dem på plats för att det går typ inte att ha så här sång online och typ så här teater. Stå hemma liksom, bo med 7 tjejer och bara... Ja, en groda. Nu ska jag faktiskt på teater nu. Så jag vet inte hur det ska gå. Det är min första lektion. Nu har jag haft teater. Åh, så gud, det var på en nivå. Nej, men kanske. Men vi skulle då sitta och göra avslappningsövningar. Och typ föreställa oss vad vi drack i morse. Och man skulle försöka känna smaken. Och sen skulle vi typ sitta mitt emot varandra och bara så här. Du har en rosa tröja. Jag har en rosa tröja. Du har en rosa tröja. Och nu är jag i ett pianorum. Det är en slags födelsedagsvecka hemma hos oss. Vi har en 22-åring imorgon och en 21-åring på fredag. Ping. Så, då ska vi se här. Ja. Nu, vem är det som ringer? Moras näst största youtuber. Du är med på vloggen, bror? Nej. Ja. Vänta, jag ska pausa. Men du ser väl lite tomt i nissen. Vill du hälsa eller att de ska prenumerera? Gilla prenumerera också på YouTube. Vänta. Vad berättar du om i den här vloggen då? Ja, jag berättar allt du håller på med. Skvaller! Jag skvaller. Fick du en hallå tårta av alltså, skolan? Ja! Vad står det där då? Det blir grej. Alltså jag... Filma aldrig med den, min grej. Det är en jumbo red velvet cupcake. Men och vad fick du? Graviditetstest? Men snälla, var är de? Jag behöver dem! Covid-test, det är bra i dessa tider. Ja, ja, ja. Man får pasta, potatis, lök, äpplen. Ja, det är bra. Grejer. Vi har hittat en kaffemaskin. Alma vill ha. Alma, det ligger en kaffemaskin här. Du kan ta den. Snygga. Ja. Är det någon som vet om vi har konserver? Ja. Är det någon som vet om vi har päron? Alltså jag vet inte om ni förstår hur djupt det här skåpet är. Det är en favorit. Konserver är dock vår absoluta favorit, enligt mig. Nu har jag träning om 50 minuter. Så vi ska äta lunch. Gud, det tog lång tid att komma fram till det. Men vadå, jag gillar när det är krispigt. Mamma. Det är ingen fara. Alltså det är... Det är det enda jag begärde. På en nivå. Alltså den här soppan har den här kvinnan talat om som om att det är Nobelmiddagen som står på spel. Jag har ätit själv. Veckor, dagar. År, jag har längtat. Alltså så. På en nivå. På en nivå. Oj, läs inte det där rimmet. Ställa rara. Men... Ja, det här är till vår mamma då som fyller år imorgon. Ni får följa med på det. Men ja, jag kan ge en review på soppan också innan vi säger godnatt för dagen. Nej, jag står inte.
men det gör inget. Jag gillar ju krispigt. Det var det enda jag begärde. Det är inte farligt. Jag vill ha krisp. Ja, jag säger ju det. 10 av 10 på krisp. Tydligen i förra klippet säger de att jag sa jag ska göra en review på soffan. Soffan, men soffan får redan 10 av 10. Så nu får vi se vad han säger. Oj, du har inte smakat. Gud, det var så varmt. Vem ska du ha? Hon är så nöjd. Ja, vad säger Lisa om brödet? Vad säger Lisa om brödet? Kokande vattnet. Den matchar med din tröja. Smälte in totalt. Planeringen är total. Av att leva ut i 100 år. Ja, vi ska leva. Hurra, hurra, hurra. Bam, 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 bam. Woo! Tack. Då ska vi se. Mår absolut perfekt. Vi hade aldrig övat att vi skulle se. Fint på den här skolan. Jag bara kollar lite på ett glittrande hav. Nu är det sånglektion. Då ska vi välja låt här. Vi känner inte igen en. Nej, alltså det är väl liksom den här som är en jullåt. Man bara okej, det är februari. Ska då uppträda inför hela klassen. Och vi har inte ens, alltså jag har inte ens, vi har inte ens valt låt. Och vi känner inte igen någon låt heller för den. Nej. Så det här blir intressant. Man får väl lösa det på något stay sätt. Stay tuned. Det skrivs. Det läses. Den här, det läses för den här betyder sova på den här stolen. Och jag tog bara med mig lilla packningen. Den här hade jag liksom ätit i Costa Rica och nu har jag med den till skolan. Det är riktigt fint idag. Och de älskar sitt land. Det ska vara flaggor överallt. Den här fast i den blåa. Ja, men det är exakt det jag vill ha. Men då finns det en bra kedja. Har ni sett våran skolshop? Alltså vi har liksom, vi har kläder för Vaqueros. Det här är vårat här skolnamn. Vårat skolcafé, eller ett av våra skolcafén är ju då Starbucks. Så nu ska vi gå och ta en Starbucks kaffe. Är det någon här som fyller 22? Vad sa du? Får du lov att bipa? Vad sa du? Britta. Jaha, Britta. Ja, jag tänkte väl. Happy birthday to you. Oj, guldlock. Ja, oj. Men vi ska faktiskt ut och äta nu. Ja, nej, men vi ska äta ramen och fira Ebba med typ 15 personer. Hur känns det? Allt är känns på dig. Jättenervöst. Vad sker? Jag vill bara säga, jag hoppas att ni alla fortsätter kolla på Vilmas vloggar. Oj, och att de ska prenumerera. Vad skulle de subscribe? Give a thumbs up. Ja, oj, just ta det. Inte ja, med ja, det. Ja, till alla. We're very American by now. We're very famous in SB. SB, jag tänkte bara, vad är SB? Nej. Nej, nej. Det blev inget bra. Det blev inget bra. En liten... Så ska vi äta gyoza dumplings. Kan du också säga att vi är på festival? Vi är på i Öltätet. Ja, men alltså, vi har bokat bord. Mamma, då fick vi liksom långbordet. Det här var gott. Var den gud? Jag tänkte på det hela gången. Gud. Okej, jag ska testa ramen för första gången. Tuna. Spicy ramen med chicken och någon avokado shohisan. Men vilken teknik som används. Okej. Okej. Oj. Gänget på festival. Så, nu tar du på dig den här. Okej, vem tar to? Vilma. Jag må leva ut i 100 år. Det där är ingen fokus nu. Så är jag snyggin. Det är lite känsligt här just nu. Det är lite svajigt i humöret.